Är du trött? Ja. Jag kan massera dig. Jag tänkte läsa. Du, det där huset som var till salen. Kanske skulle titta på det i alla fall. Jag trodde jag drar. Du sa ångest. Nej, det kanske är jättemysigt att bo i hus. Vem vet? Om vi ska få barn så är det perfekt. Med ett stort hus.